11.19 matte 3b och matte 3bc. Eller 11.13 matte 3c. Konstreproduktioner AB producerar högst 30 målningar per vecka. Om firman en vecka producerar x målningar räknar man med följande kostnader och intäkter. Som ni ser där. Kostnader i kronor är 5 000. Och därmed 8x. Och därmed 10x. 72. Och intäkten är det. X multiplicerar med 1200 subtraherar med 20x i parentes. Och vinsten här inser jag. Vinsten är lika med intäkter subtraherar med kostnader. Beräkna och tolka intäkter när målningar är 20 stycken per vecka. Okej? Så vi har A först. A. Ska vi ta A. Så har vi intäkter. När det är 20. Så har vi intäkter är. Intäkter skriver jag här då. X multiplicerar med 1200. Så det här med 20x. Så har vi 20 multiplicerar med 1200. Så det här med 20 multiplicerar med 20. Så har vi 20 multiplicerar med, det blir 400 där då. Så har vi 800. Alltså, den här är 400. Så 400, så 1200, så tar jag med 400 är 800. Så har vi 16 000 kronor. Så deras intäkter, om de producerar 20 målningar, så har de 16 000 som intäkter. B. Beräkna och tolka vinsten är lika med 20. Innan vi kan räkna den så måste vi räkna först kostnaden. När det är 20. Så kostnaden av x har vi 5 000. Adderar med 80x. Adderar med 10x upphöjt till 2. Så har vi, om det är kostnaderna för 20 målningar, då har vi 5 000. Adderar med 80 multiplicerar med 20. Adderar med 10 multiplicerar med 20 i kvadrat. Så har vi 5 000. Adderar med 1600. 8 gånger 2 är 16. Så vi har 100 till, så 1600. Sen vi har 10 multiplicerar med 400. Vad blir det? 6600. Addera med 4000. Vad blir det? 10600 är kostnaderna. Så för att räkna räkna vinsten när det är 20 målningar de producerar per vecka, så har vi 16 000. Så det här med 10 000. Nej. 10 000 600. Så 16 000. Så det här med 10 000 600. Vad får vi? Så har vi 0. 0. Och sen 400. Så den här blev 5, så 5400 kronor är vinsten när de producerar och säljer 20 stycken målningar. Ställ upp och förenkla ett uttryck för vinsten av x. Kan du väl göra det? Så vinsten av x, det här är c nu som jag gör, är lika med intäkterna subtraherar med kostnaderna. Så intäkterna är x multiplicerar med 1200
subtraher med 20x i parentes, subtraher med. Kostnaderna är, vad är kostnaderna? 5000. Addera med, vad 5000 är det? 80x. Addera med 10x upphöjt till 2. Så har vi 1200x, som ni ser där. Sen har vi negativ 20x upphöjt till 2. Subtraher med 5000. Subtraher med 80x. Subtraher med 10x upphöjt till 2. Då har vi negativ 5000. Adderar med 0, 2, blir 1120, x, och sen minus 30, x upphöjt till 2.